Ja, vår historia, vår svenska historia har blivit mycket mer levande sen Herman Linkvist började skriva och kanske hällde lite blod i de här figurerna som man bara läste om i skolan. Kött och blod. Nu ska, har du givit dig i kast med Erik den XIV. Det jag visste så där bara när jag tog det i huvudet Det var det där med ärtsoppan. Han dog av förgiftning, eh, och att han eh, hade bröder som ville avsätta honom. Och Mycket mer visste jag faktiskt inte förrän jag började läsa din bok. Ja. Men Du försöker återupprätta honom. Ska vi sätter honom på kartan? Ja, 1533 föddes han. Ja. Och, och han var son till Gustav Vasa. Ja, första, första barnet. Mm. till Gustav Men Att du bara vet detta beror på att eh, hans slemmige bror Johan tredje mm. som avsatte honom Drev en enorm, drog igång en enorm propagandakampanj mot sin bror för att motivera att han skulle bli avsatt. I en maktkamp. I en maktkamp. Och det gjorde att det enda som finns kvar är ärtsoppa och Karin i stort sett. Mm. Men han i själva verket var en, en lysande renässansgestalt. Mm. Han var oerhört begåvad, han talade många språk han kunde skriva glimrande brev på latin, Han var mångsidigt begåvad och bildad. Han, han var musikalisk, Han spelade luta, Klavecord som en slags piano, orgel. Han komponerade musik. När han sitter i fängelse så skriver han ner ett åttastämmigt musikverk med en, en kolpenna. Och han kunde måla och rita. och gjorde etsningar, Sveriges första landskapsmålning. Men, men då är det så här, Han låter som en känslig och konstnärlig person. Ja. Var han lämplig som kung? tror du? Ja, han var dessutom fysisk. Väldigt fysisk. Han, han var det första exemplet på svensk träningsfrik som vi har idag. <här> okay. Han skulle träna varje dag. Han spelade boll, han hoppade och skuttade. Och därför har han också Sveriges första registrerade idrottsskada. För han hoppade upp i någon salong och huvudet tung takkrona och vilken en skada. Så det finns kvitton på arvoden. Där. Mm. Och så att han var både fysisk och intellektuell. Men han missbedömde sina bröder? och sin Ja. Bror. Det gjorde de. Alltså att han hade väldiga planer för Sverige. Mm. Han ville modernisera Sverige. Han ville gräva kanaler, upprätta eh, gruvor, järn, järnbruk, han grävde vägar. Han ville liksom göra Sverige modernt och ekonomiskt effektivt. Han hade storstilade planer mm. för Sverige. Och alla de här planerna och projekten eh, sopades bort av hans bror. Mm. Varför, var, varför? Var det bara en maktkamp? Var hade han... Var han populär bland folket? han han, blir det. han de förstått att han ville ja, lyfta Sverige? Han var mycket mer populär än Johan. Så, som, det, så att han, man kan väl skriva honom som en, en folklig kung. Mm. Å ena sidan är han den första som kallar sig majestät. Det är han som inför våra riksregalier, Det är han som den första som kallar sig, ger sig ett ordningstal, den 14. Och det var ju helt fel. om man tittar strikt. Han gick ju ner på en Det hade kommit ut en historiebok då, 1800, i början på 1500-talet som eh, konstruerade den svenska kungalängden ner till gubben Noak. Eftersom hela jorden gick under som du vet till stora syndafloden så måste vi ju härstamma från Noak. Gubbenoak. Gubben Noaks sonson, Magog, steg i land i Sverige år 88. Enligt den här historien. Och då räknade han ut vad kungarna hette. och De var ju påhittade, de var flesta. påhittade. Och då var han den fjortonde Erik, mm. fast han egentligen bara var den åttonde. Han hittade på det själv? Heter jag. Nej, han räknade det. stod ah, ja. där. Och, men han trodde att de var korrekta, mm. de mm. Men det fanns bara historiskt dokumenterade åtta Erik. Men vad har du fått fram, hur det var att växa upp med Gustav Vasa som pappa? Ja. Hur var hans barndom på det? Hans barndom var så att Gustav Vasa ville att hans barn, också flickorna, han hade ju tio barn. Och så flickorna skulle få en riktig uppfostran, för han fick inte det. Själv, riktig utbildning, mm. så att de blev bildade allihopa. Och eh, Gustav Vasa hade Johan som favoritson, mm -hmm. den näst äldsta sonen. Men han var tvungen att välja Erik. för att Erik han var äldst. Var äldst ja. mm. Och, eh, så att, eh, det fanns en rivalitet mellan syskonen. från början. Men Erik fick veta från det han var år, att han var för mer än de andra. För att han hade en mamma som var prinsessa, de andra hade bara en mamma som var adelsdam. Mm -hmm. Margareta Lejonhuvud. Så att Han var helt kunglig. och Han visste när han var fyra, fem år att han skulle bli kung. Och då var alla människor i Sveriges land hans undersåtar. Och Om man fostrar ett litet barn på det viset, att du är för mer än alla andra alla är dina undersåtar, så deformerar man ju stackars barnet. Mm. självklart. Mm. Så, att, så växte han upp. Och att Han visste hela tiden att han var ett snäpp bättre än sina syskon. Vad gjorde det med hans eh, karaktär? Då? Ja, Det, det var... gav väl honom lite idéer. Ja. <laughs> ja. För Men Du säger han var... ändå att han var folklig och populär. Jo, så? därför att när han blev kung så instiftade något som hette Höga nämnden. Det var en, en domstol som inte hade funnits förut, efter mönster från utlandet. så var en sammanslagning av Riksrevisionsverket och högsta domstolen idag. Och den skulle ställa alla fogdar inför rätta som fifflade med pengar alla officerare som misskötte sig i kriget alla höga ämbetsmän som misskötte sig. Och något sånt hade aldrig funnits förut. Och domstolen sköttes icke av adliga personer utan av, av utbildade borgar och prästsöner. Så Det blev en slags folklig domstol. Och de ställde också för första gången adels Män inför detta och det hade aldrig hänt förut. Eh, och för att han sa att lagen ska gälla lika för alla, vilket låter naturligt för oss men mm. var revolutionerande mm. på den tiden. Karin Månstoder. Ja, hon skulle säga någonting om också för hon ja. tillhör ju ändå av de här mytiska personerna i Ja, du sa att, att Erik han, han älskade livet och kvinnorna. Mm. Man har namn på sex älskarinnor, eller frillor som det hette. Och han har fyra barn minst. Men på den tiden var det ingen skam att vara kunglig frilla. efter de blev avskedade så, att säga, så blev de bortgifta med någon adelsman. Eller alla blev fint placerade. Då kommer Mitt under det blodiga kriget med Danmark När Erik är väldigt stressad så får han kontakt med Karin Månsdotter. Hon är då bara 14 år, först men väldigt välutvecklad. Tydliga. Han tar upp henne till slottet, och sätter henne som piga i det del av slottet där han hade sina älskarinnor och alla deras barn. Så att hon, hon var med dem och Där lärde hon sig läsa och skriva, och vett och etikett i ett slott. Men redan innan något år så var de andra älskarinnorna borta. Mm -hmm. och bara hon kvar. Och det tyder på väldigt kärlek och att hon betydde så mycket för honom. Och så att hon fick det första barnet när hon var 16, och sen ett, ett barn till strax efter. En flicka som hette Sigrid och en pojke som hette Gustav. Så att, eh, hon var den som stod honom närmast och, och kunde eh, lugna ner honom. Mm. Men sen så, Vad hade han för relation till sin eh, bror som sen blev hans mördare, som låg ja. bakom mördet, mordet? De, eh, i början var de inte dödsfiender, men när brodern var hertig över Finland... Han hade i... två bröder. Ska vi säga. Ja, han hade många bröder. Ja, men två som många nämns bröder. Och sen lillebror Karl blev också kung. Mm. Men, han hade många. men eh, eh, Johan var hertig över Finland och Erik blev hertig över södra Sverige. Över Kalmar och, Kronobergslen. och eh, när, Erik var, när Johan satt i Finland så började han driva egen utrikespolitik. Han, han gifte sig med polska kungens syster i ett skede när Sverige var i krig med Polen. Det var landsförräderi, och, och eh, Erik liksom, han blev dödsdömd. Han togs över, Johan tog över till Sverige och låstes in på Gripsholms slott. Mm. Som mm. och där började liksom, då var de dödsfiender. Mm. Sen så fortsatte det till det bittra slutet. Men sen tog han sig ut, Johan. Ja. Han befriades under krig, befrielsekriget mot Erik. Mm. Mm. Och hur gick det, där mord, det berömda mordet med ärtsoppan till? Då? Var det Ashenik som... Ärtsoppan ja, vet man inte om det var. Den nämns första gången på 1600-talet okay. av en historiker som heter Messenius. Det var så att Johan utfärdade fem instruktioner för hur Erik skulle dödas i händelse av fritagningsförsök. Han satt ju åtta år i olika fängelser. Fängelserna blev sämre, värre och värre, och hårdare. och hårdare. Och det pågick fritagningsplaner för honom. för att Han var populär i, synnerhet i södra Sverige. Mm. Och då fanns instruktioner hur han skulle tas av daga. Ett var att han skulle kvävas med kuddar, han skulle bindas i en stol och öppna alla blodådror eller han skulle pumpas full med arsenik eller opium. Och då när han slutligen dödas så är han på urbehus i det sämsta och värsta av fängelserna, han är helt då, har blivit sinnessjuk av, av pressen och den och intellektuella isoleringen. Då utför, kommer det här instruktionen att han ska dödas. Och man vet då från den undersökningen som gjordes på 1950-talet 1950 att hans kropp hade för mycket arsenik. för för det var bra för hälsan. Så att Han blev arsenikförgiftad. Mm. Och Karin Månsdotter? Hon fick en lysande framtid. Hon, sig, hon och barnen skickades från honom till Och sen När han var död så fick hon ett stort, en stor gård i Finland, en kungsgård nära kungsgård som hon skötte exemplariskt, en stor bondgård, mm. ända tills hon dog över 60 år gammal. Mm. Och det var och, gammalt på den tiden. Och Barnen... Sigrid, dottern hon blev fint gift med en Tott. Som sen, deras son blev sen en härförande 30-åriga kriget. Sen gifte hon sig med Nattodag och Dag och eh, var mycket framgångsrik och lycklig. Mm. Medan stackars Gustav dog i fattigdom. Wow, vilken historielektion! Ja. Nu måste jag bara, innan vi slutar måste jag fråga dig om ditt nya liv. Du, ska, du bor i Warszawa nu. Ja. Hur trivs du där? Då? Underbart. Jag lever ett helt nytt liv. Mm. Just en lycklig. och. är och... Ja, som en ny människa. Som en ny människa. Ja. Och Versailles är som en ny. Versailles fantastisk är fantastiskt vackert ja. kulturen är som franska. Mm. Man upphöjer som på franska säger monsieur, madame, så säger man på polska också fast på polska. Pantpani, det betyder monsieur, min herre, min dam. Pratar du polska? Nej, jag håller på att lära mig. Ja. Man, man kysser på hand, man öppnar dörrar, man skjuter fram stolar. Det finns en artighet i kulturen. Och mycket god mat och fina restauranger. Mm. Och mycket historia. Och så, och så är det väldigt kär. Allå, det är härligt. Det är sånt där som alla, man önskar alla, att man ja. ska få uppleva kärleken eller förnya den man har. Tack för att du kom hit. Och boken om Erik den 14 den är jättespännande att läsa. Tack så där. Alltså så ska ni få möta Sara Danius som är akademiledamot och har skrivit en spännande essäsamling höra henne återupprätta eller vad man vill kanske till och med tvärtom den svenska husmoden handlar om i alla fall.